Herr talman! Statsministern. Jag tänkte göra statsministern glad genom att prata lite jobb. Det var det han ville, sa han. Det är en väldigt positiv bild som målas upp här i Fredrik Reinfeldts anförande. Han är oerhört stolt över vad den här regeringen har åstadkommit under de 8 år som han har haft makten. Och han får applåder av församlingen här för detta. Och det är ju fantastiska resultat naturligtvis att ha skapat 250 000 nya jobb i Sverige. Det är ju oerhört många. Däremot så hör jag inte Fredrik Reinfeldt under det här anförandet överhuvudtaget nämna arbetslöshet. Jag tror inte att han nämner det en enda gång. Och det är inte så konstigt, därför att samtidigt som sysselsättningen har ökat med säkert fler än 250 000 så har arbetslösheten ökat. Vi har alltså en ökad sysselsättning men en arbetslöshet som ligger kvar på väldigt höga nivåer. Och förklaringen till det är ju att vi ständigt fyller på arbetskraften. Mer än vad vi lyckas skapa jobb. Mer än vad man lyckas öka sysselsättningen. Och det är det här jag inte riktigt får ihop i det här. För ett par veckor sedan så lovade Fredrik Reinfeldt och regeringen att till 2020 så ska vi ha 5 miljoner människor sysselsatta. Det innebär alltså ungefär 350 000 nya jobb. Då är min fråga till Fredrik Reinfeldt med hur många människor kommer man att öka arbetskraften under samma tid? Replik, statsministern. Herr talman, det finns inte bara ett ord eller en siffra som kan beskriva svensk arbetsmarknad. Man måste beskriva sysselsättning, man måste beskriva arbetslöshet, man måste beskriva arbetskraft. Man kan titta på olika former av sysselsättningsdeltagande. Jag nämnde faktiskt flera av dessa. Vi har byggt en politik för att inte förtidspensionera stora delar av arbetskraften. Det har gjort att arbetskraften växer mycket snabbt i Sverige. Till det bidrar att vi har en av de snabbast växande befolkningarna i Europa. Både för att vi har barnafödande som är positivt men också att människor kommer från andra länder. Jag har många gånger diskuterat med Jim Åkesson att det inte är ett statiskt förhållande att man kommer hit och kanske inte får jobb dag ett. Det är mer en fråga om hur snabbt man kommer i arbete och det är en samhällsutmaning som vi har anledning att ta på allvar. Jag delar inte uppfattningen att beskrivningen av de som ännu saknar jobb skulle bara vara människor som kom från andra länder. Det är inte experternas mening när de går igenom detta. De nämner flera grupper. De nämner människor över 55 år som har varit arbetslösa länge och som har dålig kontakt med arbetsmarknaden, oftast inte grundläggande utbildningar. De nämner funktionshindrade, människor som lever med funktionshinder av olika slag. De nämner unga som har svårt att komma in, men de nämner också gruppen utrikesfödda, framförallt de som inte har lärt svenska språk eller som kommer med kort eller ingen utbildningsbakgrund. Vi har ganska goda kunskaper om detta. Men då tycker jag att mitt svar blir inte sätt en dörr i ansiktet på dem, skyll dem för allt ont som jag tycker Sverigedemokraterna gör. Ja, det tycker jag absolut ni gör. Jag tycker snarare anpassa och förändra våra system och möjliggöra för människor att lära sig svenska språket snabbare och se till att de kommer i arbete. Dessutom, det fungerar. Den sysselsättningsutveckling jag redovisade, en stor del av detta är utrikesfödda som kommer in i arbetsmarknaden. Vi har haft en mycket kraftig ökning just av människor från andra länder som får jobb. Vi får det också i sektorer som varit viktiga med vår utreform, med restaurangmomsen, för att bara nämna två av branscherna. Så bygger vi Sverige långsiktigt starkare. Minns vad jag sa om arbetade timmar. Många av dessa arbetade timmar utförs av människor från andra länder. Replik, Jimmy Åkesson. Ja, talman, det råder ingen tvekan om att många av de här arbetade timmarna utförs av människor från andra länder. Så är det ju, för därför att väldigt många människor i vårt land är just från andra länder. Och de blir fler. Och det är ju, även om nu Fredrik Reinfeldt här försöker ta sig runt det här problemet genom att inte prata om det, så förekommer det ju. Det är klart att vi har långtidsarbetslösa, vi har andra som står långt ifrån arbetsmarknaden, så är det ju. Men det är ju inte de som varje år fyller på arbetskraften med 50-60 000 nya människor. Utan det är ju invandringen som gör det. Då är det ju ingen som helst tvekan om det. Hade vi inte haft den stora invandring som vi har så hade ju arbetslösheten legat väsentligt lägre än vad den gör. Det var inte så länge sedan som vi hörde statsministern ge uttryck för exakt den uppfattningen. Genom att säga att massarbetslöshet existerar inte bland etniska svenskar mitt i livet. Och så är det ju, även om det nu säkert också finns andra som är arbetslösa. Men min fråga kvarstår, herr talman. Har man från regeringens sida kapitulerat inför arbetslösheten? Och med hur många människor kommer arbetskraften att växa när jobben blir 350 000 fler? Tack. Slutreplik, statsministern.
Herr talman, återigen, det beror på hur man ser på människor. Är de ett problem? Tynger de? Ska de räknas som en kostnad? Eller är det människor en tillgång? Är det någonting att arbeta med att utveckla? Sverigedemokraterna har den förra synen, jag har den senare. Jag tycker att man kan påverka ett samhälle, man ska skapa förutsättningar för människor att komma i arbete. Vi vet naturligtvis inte hur mycket arbetskraften kommer att växa av det enkla skälet att vi är en återspeglare av en värld i krig och i oro. När jag tillträdde som statsminister kom stora grupper från Afghanistan, från Somalia. Nu kommer de största grupperna från Syrien. Ni ska inte vara förvånade om det kommer att nu istället komma många människor från Irak. Det beror alltså på hur krig, sekteristiskt våld utvecklas över världen. Det skapar fruktansvärda samhällen som vi ger andrum och möjlighet att komma undan ifrån. Hit kommer driftiga människor som väldigt ofta snabbt kommer i arbete, startar företag och bidrar till vår välfärd. Hur mycket vi underlättar för dem att komma i arbete är också en fråga om vår egen välfärd och vår egen framtid. Så ser jag på människor. Återigen, Jimmie Åkesson, det är det som avgör. Är de ett problem? Är de möjliga att påverka? Eller är de en kostnad och ett hinder? Tack. Jonas Sjöstedt, replik.